Tjena och välkommen till Kullerbyars YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Kanalen där vi recenserar bira. Vi har någonting trevligt från Sundsvall. Det är Alsta Bryggeri. Jag blev rekommenderad utav en av mina följare. Jag tror det var Agnes Spelar Fromell som rekommenderade den här till mig. Och jag har ju haft den i kylskåpet, jag har inte druckit den. Så jag tänkte göra det nu. Det här är alltså Alsta Bryggeri och den heter Baba Yaga. Jävligt underligt namn, Baba Yaga. Och det är en Imperial Russian Stout. Russian Imperial Stout. Kraftig smak av kaffe, mörk choklad med milda nötstoner. Och Baba Yaga, det är en väldigt speciell, alltså slavisk folkvisa. Alltså det är typ som en babushka. Det är alltså en... Om ni har sett John Wick, han blir kallad för Baba Yaga i filmen. Och det är typ så här. Det är en kvinna i skogen. Det är en babushka som bor i skogen. Som är en häxa. Hon äter barn. Hon bor alltså i skogen med skelettstaket och skeletthus nästan. Och hon käkar barn. Alltså. Hon har en käke som dras ända vägen ner till helvetet. Så att det är crazy shit. Men Baba Yaga. Det är därför man ser ett hus här och sen dödskallar här. Så de har ju medvetet gjort det här medvetet. Det står 11% där. Struket typ 12%, så att den här är 11% nu. Och bäst före 2024-06-30. Och jag skakade den här för precis en stund sedan. Fan, vad gjorde jag det för? Skitsamma, vi kör. Skiteri, det fick bli en sån. Bra, glas, häller upp. Mörkbrun. Nästan åt det svarta hållet, men det är mycket mörkbrun. Bra skumkrona, mycket kolsyra. Jag märkte det, det är mycket kolsyra i den här. Små bubblor, medelstora bubblor. Men mycket kolsyra, väldigt mörk. Man ser att den inte är jet black om man håller mot ljuset. Man ser på botten att det är alltså mörk, mörk brun. Tre fingrar, bra skumkrona. Ser trevlig ut helt enkelt med andra ord. Helt och hållet trevlig. Det står, för de flesta förblir Alsta blott en plats som passeras. Om ens det, men inte för två hängivna kamrater. Just där mellan granarna och grävlingar bygger vi vår öl. Helt utan tradition, med en känsla. Och då helt utan tradition, men med känsla och passion för smakfulla stunder. Den här kostade 55 spänn på Systembolaget, jag glömde säga det. Men nu fick ni höra det, så nu, då vet ni. Så fick vi in hela biran också. Och så ser den ut när hela biran kommer in i glaset. Och så ser den ut så här. Och då ser den jättefin ut. Ser bra ut. Ser proper ut. Ser ut som en stout. Vi tar och doftar. Ja. Alltså man får in väldigt mycket kaffe. Och choklad. Mörkmalt, rostat, trevligt. Doftar trevligt. Vi dyker in helt enkelt. Doftar bra. Skål. Ja men fan, den här var trevlig alltså. Den var annorlundare. Jag tyckte om den. Bra att den var... Jag trodde den skulle vara sötare än vad den var. Men den var inte så jättesöt. Den har ju såklart sötma. Men inte så där Omnipollo. Dubbla bomba söt. Den var... Buff, den var bomba. Den här... Den är mer lättdrucken. Det finns sötma men inte mycket. Typ farinsocker. Så man får in den här bruna farinsocker. Trevligt. Och sen har den ju lite daddelkaraktär, men den är väldigt chokladig och så har den en lagom trevlig kaffe. Inte så här kaffesump så att den blir så här maxad, utan
Det här är en trevlig kaffe. Med lite röda bär. Rätt trevlig den här. Och sen är den ju... Som sagt, jag tycker inte den är superfyllig. Men... Den har en jävla bra kropp. Alltså, den är inte jättesuperfyllig. Men man känner att den har mycket malt. Jävligt bra balans på den här, måste jag säga. Den är riktigt bra balans. Det är som en mörk brown ale. Tillsammans med en mörk porter. Tillsammans blandad med en kaffe stout. Så blir den Baba Yaga. Och det som är så nice med den här, jag kände det direkt. Alltså, den är ändå läskande. Den är mustig. Den är läskande. Den har bra med kolsyra. Och då gör den ändå att fylligheten blir liksom lite mindre. För den är så fyllig. Alltså, om den är jättefyllig och den har mycket kolsyra så blir det en jävla bra kombination. Men om det är för mycket kolsyra och den inte är tillräckligt fyllig, då blir den för blaskig. Jag tyckte den här är jävligt balanserad alltså. Så alltså inte den mest fylliga, men jävligt balanserad. Och bra mouthfeel. Och törstsläckande. Och det viktigaste av allt, 11% pratar de om här. Jag känner inte det. Den här kan jämföras med många på 8%, 7,5%, 8%, typ någon kaffe stout, Train Station Brewery, eller Train Station, Knivsta. Deras Lindvalls kaffe, den kan man påminnas om den här. Den här är ju då mer fyllig. Och den har inte den här metalliska smaken heller, så det är jävligt positivt. Så det är inte så mycket lakris, utan den här är mera choklad, kaffe, farinsocker. Inte rå lakris och den här, utan den här är mera trevligare att dricka alltså. Jävligt bra. De skriver, kraftig smak av kaffe och mörk choklad med milda nöttoner. Ja, nöttoner, det måste jag säga att den har. Mm. Ja men visst. Den här var riktigt bra faktiskt. Jag tycker den är lättdrucken. Bra med kaffe, choklad som de säger. Nötig, mild. Bäskan är medel för att vara den här typen av stout. Den är alltså medelrostad, medelbäsk på grund av rostningen då. Och kaffesmaken. Och det är inte så lakris, utan det är mer farinsocker. Och det diggade jag. Jag diggade att den hade farinsocker. Eller att det är någon form av socker. Men det känns att den har den här farinsocken. Den är en bra sötma där. Den här tycker jag var jättetrevlig. Den här är bra kvalitet på grejerna alltså. 55 spänn, ja men visst. Den är inte en trouble sleep. Det är den inte. Trouble sleepen är nog fylligare. Fylligare. Så jag föredrar trouble sleep från Stigbergets då. Sen har vi en dubbla bomba. Som är superfyllig. Och då är den här superlight. Men dubbla bomban är extremt söt. Och det är lite så här, oh, man orkar inte riktigt. Men den här, det är som en light-version utav de här. Det är en light-version utav Trouble Sleep, Stigbergs och Dubbla Bomba, de där. Fast den här är mycket, mycket, mycket mer enkeldrucken om jag ska säga så. För den är nästan lite, alltså den är liksom crisp på något sätt. Den är så välbalanserad och crisp. Men den har ju alla de här kaffetonerna, chokladtoner och nötiga tonerna. Sen är inte så jätterökig. Den är inte så jättebäsk då. Som sagt, jag tycker den här är trevlig. Så jag skulle kunna lägga mig på en... Och den har inte de här röda bären heller. Så den blir inte syrlig heller. Mm-mm. Den blir inte heller syrlig. Men den har en viss syrlighet. Det är typ från en syrlig kaffe. Men den har inte så här syrliga bär. Jag diggar den här. Den är så pass bra att jag skulle fan i mig kunna ge den här en... Blir den 4,5? Alltså den är så jävla bra gjord. Den dricks som en 8%-are. Den är så enkeldrucken alltså. Det är helt sinnes alltså. Jag blir ju helt förvånad. Är det Baba Yaga som kommer? Den där jävla kärringen. Babushka. Nej, jag ger den 4,25. Den får 4,25.
Men en jävligt stark sådan 4,25 plus plus, nästan 4,50. Så mycket väl godkänt, minus minus. 4,25, bra bira från Alsta och de ligger i Sundsvall. En jävligt lättdrucken Imperial Stout måste jag säga. En jävligt lättdrucken och god. Allt jag har att säga. Vi ses, skål. Vi ses och skål. Vi ses och skål. Nu är jag hamnar i psykos. Vi ses. Hej då.